Hemskt fynd vid kungens och Silvias slott, en attack. Otäck attack vid Gripsholms slott, berättar om hemska fyndet. Gripsholms slott rymmer en historia som får många andra att blekna. Här har kungliga släktstrider utspelat sig, praktfulla julfirande signerade Gustav den III ägt rum och fungerat som Gustav Vasas hemborg. Om det råder brist på historisk dramatik, sällan. Gripsholms slott är känt för att vara ett slags centrum för historiskt dramatiska händelser, med en inredningsdetalj i form av ett uppstoppat lejon, som ingen glömmer. Slottet har också fungerat som en festplats för svenska kungafamiljen. Under åren har flera galor, fester och jubileumskvällar ägt rum på det historiska slottet. Attack vid Gripsholms slott. Dramatiken verkar även hålla i sig i modern tid. SVT Nyheter rapporterar att tre dovhjortar hittats döda i hjorthagen vid Gripsholms slott. En hjort ska dessutom ha hittats utan huvud. Vad för rovdjur som ligger bakom attacken är oklart, men varg eller lodjur står högt upp på listan bland misstänkta. Det man kan säga är att när det handlar om en attack på inhägnat område är det oftast lodjur eftersom de är mycket smidigare och bättre klättrare än vargar, säger Marcus Södling. Då kan gåtan avslöjas. Enligt SVT Nyheter upptäcktes två av djuren i måndags och en på torsdagen. Länsstyrelsen har kopplats in och Ingemar Park, besiktningsman på länsstyrelsen, säger att djuren måste flås innan det går att säga vad som ligger bakom attacken. Ja, nu håller vi tummarna för att länsstyrelsen kommer fram till vad som hänt djuren, så att vi kan äntligen få ett avslut på den här fruktansvärda attacken.